Fru Ahlstads kyrka kallas även slättens Notre Dame, vilket inte är så konstigt när man ser kyrkan som byggdes på 1400-talet till Jungfru Maria Sära. Och ordet fru i ortsnamnet är kopplat till just Jungfru Maria, som också kallas Vår Fru. Innan svenskarna tog över 1658 hette orten också Vår Fru Ersted, och Notre Dame är ju latin för just Vår Fru. Men på 1300-talet var namnet porten Östra Alistada. Det fanns redan på 1100-talet på samma plats en föregångare till kyrkan som liksom den nuvarande var en vallfärdskyrka som besöktes av pilgrimer. Under medeltiden var pilgrimsfärderna viktiga. De mest kända vallfärdsorterna var Rom med Petrus och Paulus gravar och Santiago de Compostela i Spanien där stoftet av Jakob anses vila här i Norden var bland annat Olof den heliges grav i Nidarosdomen i nuvarande Trondheim ett viktigt pilgrimsmål, liksom klosterkyrkan i Vastena. På ängsmarken nedanför den västra kyrkogårdsmuren rinner fortfarande en offerkälla och man offrade där under midsommarafton skulle man få bot från sjukdomar. På pelar inne i kyrkan finns många så kallade pilgrimsmärken inristade. När man druckit vatten från den heliga källan, när man läst sina böner och lagt sitt mynt i offerstocken ristade man in sitt namn eller bomärke för att ytterligare säkra resultatet av vallfärden. Man lämnade så att säga kvar en bit av sig själv på den heliga platsen. Moderna pilgrimer hänvisar dock till en bönebok. Byggnaden är en av få rent gotiska landkyrkor i Skåne. Långhuset är betydligt bredare än koret, kanske för att bygget tog hänsyn till den äldre stenkyrkan men det kan också ha varit så att man hade planer på att skapa en salskyrka med ett lika brett kor. Planer som av någon anledning aldrig kom att förverkligas. På altaret finns en tavla föreställande Nattvarden utförd 1689 av Malmösnidaren Ludvig Andersson. Lärjungen som är till vänster är den dåvarande kyrkoeden som lät sig porträtteras på tavlan. Predikstolen tillverkades i barockstil på 1730-talet. Kalkmålningarna i den östra delen av kyrkan är från 1400-talet. Och även triumfkrucifixet i snidad är från 1400-talets mitt, skapad av en okänd konstnär. Det är ett exempel på vad som kallas skånsk kärnfull bonderealism, och man har verkligen hängt en bonde på korset. Utformningen av anletsdragen har kallats för ett av de få karaktärshuvudena i den skånska 1400-talskonsten. Dopfunten är kyrkans äldsta föremål och är huggen i gotländsk sandsten på 1100-talet. I korets södra vägg hänger två träskulpturer som sannolikt är från 1600-talet och sägs föreställa Petrus och eventuellt Paulus. Men enligt en legend ska figurerna egentligen ursprungligen ha föreställt Josef och Maria som höll Jesusbarnet på armen. När protestantismen infördes förbjöds helgondyrkan och eftersom Maria ju tillbes i den katolska kyrkan togs Jesusbarnet bort och Maria fick sig påmålat en mustasch. I Josefs händer sattes Martin Luthers katekes, säger i vart fall myten. I den ena figuren finns hur som helst en relikgömma. På orgelläktaren finns 14 bilder ur passionshistorien, daterade till 1742. På läktarens västra sida visar den fjärde bilden från vänster Jesus som knäböjer med nakna fötter. Lägg märke till att Jesus har två högerfötter. När Skåne införlivades med Sverige år 1658 ville den svenska statsmakten att försvenskningen skulle gå snabbt. För att verkligen få skåningarna att förstå att de nu var svenskar hängdes kungens emblem upp över i bland annat Fru kyrka, liksom i många andra kyrkor i Skåne. Det var Karl XI namnchiffer, som numera har en undanskymd plats söder om läktaren.